Då byter vi bransch. Jag lyssnade till Håkan Lagerberg som är CFO i ett bolag som heter Sweden Care här för någon vecka sedan. Man kommer på en fullkomligt briljant idé. Det är ett speciellt tandvårdspreparat för hundar. Vad då säger ni? Det kan inte vara någonting. Vänta ska ni se. Det här är spännande. Välkommen upp. Tackar. Håkan Lagerberg heter jag och är vd för Sweden Care. Och med mig idag har jag även Per Malmström som är CFO. Och vi ska presentera Sweden Care för er. Sweden Care, vad sysslar vi med? Precis som Gunnar sa, så vår huvudprodukt det är en produkt för munhälsa för katter och hundar. Vi har en försäljning i över 50 länder och vad vi nu vill göra, varför vi planerar en börsintroduktion är att vi vill bredda vår produktportfölj och utnyttja vårt goda distributionsnätverk som vi har i över 50 länder. Vi tjänar bra pengar och har gjort det i princip alla år. Så att vi tar in pengar är för att vi vill kunna förvärva bolag eller produkträttigheter och ta de produkterna ut i världen. Och vi vill även satsa en viss del lite mer på marknadsföring av Sweden Care och våra produkter. För det har varit en väldigt liten del som vi har gjort. Vi har trots allt växt med 17% i omsättning varje år utan mycket resurser på marknadsföring. Vi är då ett bolag med både tillväxt och lönsamhet. Och varför tycker vi då själva att det här är ett intressant case? Jo, det är att det är en bransch i konsolidering som ni säkert känner till, i varje fall om ni har husdjur, så händer det mycket på både veterinärsmarknaden och på fackhandelsmarknaden i framförallt Norden. Då att stora sammanslagningar, det är riskkapitalbolag som förvärvar veterinärkedjor och så vidare. Vi har en skalbar affärsmodell, finns i över 50 länder, kan lätt applicera nya produkter på den. Vi har en hög lönsamhet, 32% 2015. Och vi ser framöver att vi ska kunna hålla en nivå på över 30% med tillväxt. 17% som jag sa har vi haft i genomsnittlig tillväxt och den ska vi också kunna ha samma storleksordning eller till och med lite högre. Och det är även starka marknadstrender. Det spenderas mer och mer pengar på husdjur och husdjursmarknaden generellt sett i världen växer både på katt- och hundsidan. En global marknad och snabb tillväxt. Om man ser marknaden som sådan är, kan man säga världsmarknaden av registrerade hundar och katter är ungefär 600-700 miljoner i världen hundar och lite färre katter. Största enskilda marknaden är USA. Nästan 80 miljoner hundar och 85 miljoner katter. Och USA-marknaden har haft en enormt stark tillväxt de sista 15-20 åren. Det är man hade cirka 70% av hushållen i USA hade ett husdjur i början av 90-talet. Nu börjar man närma sig 80% och man projicerar att det ska gå över 85% inom 5-10 år. UK är en stor marknad för den största marknaden för hundar i Europa. Frankrike är också en väldigt stor marknad. Man säger ungefär, kan man säga att Europa är ungefär lika stor marknad som hela USA. Marknader på framväxt, stark framväxt är Ryssland och Brasilien och Kina. Det är stora framtidsmarknader där det läggs väldigt mycket pengar på husdjur just nu. Foder är naturligtvis den största produkten som till omsättning. Det omsätts över 600, nästan 700 miljarder kronor globalt 2014. Det är säkert över 700 nu. Kosttillskott, den marknaden där vi verkar, är omsatt i ungefär 25 miljarder SEK i Europa och USA. Det är svårt att få tillförlitliga siffror för hela världsmarknaden. Men det är också en väldigt stark framväxt på kosttillskottssidan. Dels för att det är naturligtvis lite lättare att inte det är receptbelagda preparat man kan ta fram. Men det är även att trenderna i marknaden är att man tar mycket mer hand om sina djur nu. Husdjur blir
Trenden är att hundar generellt sett, det är verkligen husdjur. Så som vi behandlar våra husdjur i Norden, det gör man nu mer i större utsträckning ute i världen också. Det är inte så mycket vakthundar, utan det är just husdjur, lapdog, som växer. Våra produkter 2015 omsatte 170 miljoner i konsumentledet. Så att det är en, för att vara en produktfamilj så är det en hög omsättning. Och det är tack vare att vi har försäljning i så pass många länder, över 50 länder. Mun- och tandsjukdomar är den enskilda delen av behandlingsområdet som är den största delen som husdjursägare vill komma till rätta med, särskilt hundar. För det är att hundar, klassiskt man säger dog breath, dålig andedräkt. Det är många som har uppfattning att det är så det ska vara med en hund, men så är det faktiskt inte. Utan hundar liksom människor ska ha en bra tandhälsa. För det är inte bara tänderna som kan fara illa, utan det är andra följdsjukdomar, invärtessjukdomar som påverkas av tandhälsan. I det segmentet där vi verkar, vi kallar oss att vi är inom premiumprodukter, det vill säga produkter som är specialiserade och förhållandevis dyra. Det är det området som växer mest också worldwide. Och rekommendationerna från veterinären är A och O för att man ska köpa förhållandevis dyra produkter. Och det är egentligen den största framgångsfaktorn för oss, det är att vi lyckades sälja in oss till stora veterinärsföretag som såg att vår produkt var unik och hade en effekt. Trenderna på husdjursmarknaden är humanisering, det vill säga att det som vi tycker är viktigt för oss själva, det applicerar vi på våra husdjur numera. Husdjuren blir som ett litet barn i familjen. Man tar väldigt väl hand om dem. Man applicerar sina egna värderingar på husdjuren. Man tar exempel på amerikanska marknaden. Glutenfritt är något som växer enormt mycket på fodersidan. Väldigt få hundar har något problem. Det är under en halv procent av hundarna eller ännu mindre som egentligen har något problem. Men eftersom många människor tycker det är viktigt att man inte ska frisa gluten, så blir det trenden att alla stora foderproducenter måste ha glutenfria produkter. Förebyggande omvårdnad. Tidigare, säg 15-20 år sedan, då gick man till veterinären framför allt om man hade ett problem. Numera går man till veterinär, eller i varje fall en kontroll av hund och katt, på ett helt annat sätt. Man vill försäkra sig om att husdjuret mår bra. Och både hjälp av motion, men även att man ger sitt husdjur rätt produkter. Både dyrare och bättre foder, och även ger kosttillskott för att underlätta eventuella problem. Ökat intresse för premiumprodukter. Det var som jag sa, att det är en köpstark kundgrupp. De vill ge det bästa till sitt husdjur, och därför tvekar man inte på att köpa förhållandevis dyra produkter till dem. Swedencare, vad är vi då? Vi är ett litet svenskt bolag som är globala inom djurhälsa. Det är väldigt få företag på marknaden av vår storlek som har en försäljning i över 50 länder. Och det är ju det som gör oss unika. Vi har fram till förra året jobbat endast utifrån Sverige, som var ett produktbolag, hade distributörer runt om i världen. Januari i år förvärvade vi våra tre äldsta distributörer i UK, Frankrike och USA. Så numera finns vi i fyra länder. Hög lönsamhet. Väldigt bra nu i kvartalsrapport, och det var effekten av att vi förvärvade våra distributörsbolag. Vi har kommit närmare slutkund och därmed också fått en större del av marginalen. Tillväxten, vi har en snabb organisk tillväxt, och kompletterat med de distributörerna vi köpte, och att vi ser nu framöver att vi börjar identifiera eventuella förvärvsobjekt. Starkt varumärke. ProDen PlaqueOff, som vår produkt heter, som jag kommer att beskriva lite mer, är den enda produkten på världsmarknaden som har en så kallad systemisk effekt, det vill säga man djuret sväljer produkten och saliven får en förändrad pH-värde, och det innebär att plackbildningen stoppas och befintlig tandsten mjukas upp och försvinner till slut. Vi har ett patent för vår produkt. Patenterades i början av 2000-talet, så att patentet går ut 2021. Vi säljer vår produkt i 30-tal länder, eller 50-tal länder, har patent i 30-tal. Och där vi märker att
vårt patent, det har varit viktigt för att bygga upp det. Just nu är det inte så viktigt längre, för att kunderna, konsumenterna efterfrågar Pearl & Plaque Off även om det finns konkurrerande produkter som har samma aktiva ingrediens. Produktportföljen fylls på löpande. Som förra året så var försäljningen inom vår huvudfamilj var 98% av vår försäljning. Det kommer fortsatt vara den majoritet av vår försäljning de närmaste åren framöver, men vi har som mål att ha tre starka varumärken till 2017 ungefär. Pearl & Plaque Off, vad är då det? Jo, det är en produkt som jag sa för munvård, tandhälsa. Det är den aktiva ingrediensen är en särskild alg som växer i Nordatlanten. Vi skördar framförallt utanför Norges kust, och den heter Ascophyllum nodosum, och storyn bakom den är väldigt rolig, som jag berättade. Det var en svensk tandläkare som var hade lite forskningsinslag i sin verksamhet, som hade en patient som ibland när han kom till honom så hade han mycket tandsten, och ibland när han kom hade han inte så mycket tandsten. Så började han klura på det. Så att gången efter han kom, när han hade väldigt fina tänder, sa han: nu måste du berätta vad det är du har gjort. Nej, jag har inte gjort något speciellt. Jag borstar tänderna två gånger om dagen och äter samma kost som vanligt. Den enda skillnaden är att jag har i och för sig varit nere i Portugal hos min mamma i 2 månader. Jaha, tänkte tandläkaren. Så då åkte han ner dit. Insåg att i den här lilla fiskebyn så åt de en speciell sallad som hade, det som stack ut i den salladen var att den var algbaserad, och då började han forska på den här algen och gjorde tester och såg att det gav effekt på tandhälsan. Så att det är så att vi, och framförallt då hundar och katter, har honom att tacka för mycket som har givit en bra tandhälsa. Grundprodukten är ett pulver som man strör över maten. Nu håller vi på, vi har vidareutvecklat, så att numera har vi även en produkt som säljs med stor framgång på de marknader vi är intresserade. Det är mer som en liten bite, en treat, så att det blir lite enklare att ge den, lite roligare att ge den. För att en del tycker att pulvret är lite svårt att strö över maten. Man vet inte om, har man en hund som inte äter upp all sin mat, så vet man inte om den har fått den dagliga dosen. För det viktiga med vår produkt är att man ger den dagligen. Och det är också en stor del av vår framgångsfaktor, att börjar man väl testa vår produkt så fortsätter man använda den i, ja, jag skulle säga 95% av fallen, om inte mer. Så att vi har väldigt lojala kunder, de fortsätter att köpa produkten. Vi kommer vidareutveckla den här produktfamiljen. Vi har samarbete redan i USA, väldigt framgångsrikt med tuggben som vi kommer att introducera i resten av världen. Och vi har en del andra förhandlingar på gång att introducera lite nya produkter som passar konsumenter på olika sätt. Vad vi då har i produktbolaget är då varumärke, patent och samarbeten. Som vi såg ut tidigare så var det återförsäljare rakt av, och sen kom man ner till grossister vad gäller veterinär, djuraffär, till och med apotek säljer vi våra produkter, alltså apotek för människor. Numera har vi då även våra egna säljbolag. Vår strategi framöver är att jobba med distributörer i Asien och på andra marknader. Vi ser inte framför oss att vi ska förvärva fler distributörer, utan tycker vi täcker våra huvudmarknader nu, plus att vi vill fortsätta samarbeta så vi kan ha kontroll på verksamheten. Ekonomisk utveckling ska Per få ta över. Tack för det. Som ni kan se av den här stapeldiagrammet i mitten så har försäljningen ökat från 17 miljoner 2012 till 27 miljoner 2015. I början på det här året så förvärvade vi våra tre största återförsäljare för att underlätta för framtida investerare, för att se hur vi skulle ha klarat oss om vi hade gjort förvärvet ett år tidigare. Så har vi gjort en så kallad proforma-redovisning för 2015. Det är den stapeln ni ser längst till höger. Så om vi ägnar oss bara åt de siffrorna, så hade vi omsatt 46 miljoner förra året och haft en rörelsevinst på nästan 14 miljoner. Håkan berättade redan tidigare att vi organiskt har vuxit med 17% per år. Nu tog vi naturligtvis ett större hopp i och med förvärvet här. Lönsamheten har gradvis ökat i takt med att omsättningen har ökat. Vi har gått från marginaler på 18% till över 30%.
Vi tror att det är att vi kommer att kunna ligga på den nivån framåt också här, åtminstone under överskådlig tid. Vi kommer inte att offra lönsamheten på omsättningsaltare, utan vi kommer att försöka vara ett lönsamt bolag även de kommande åren här. Förra året så hade vi 46 miljoner i omsättning pro forma då, som sagt var. Två tredjedelar gick till den europeiska marknaden, en fjärdedel till USA och 7% till Asien. Asien är den delmarknad, om vi nu kan kalla det för det, som ökar absolut mest. Jag tror att jag ljuger nog inte med att säga att vi redan omsatt mer i Asien nu än vad vi gjorde på hela förra året. Överhuvudtaget är allbaserade produkter väldigt lätt sålt i Asien. Man har en stor tilltro till det. Vi har en balansräkning naturligtvis som vid kvartalsskiftet, första kvartalets utgång här, hade vi en soliditet på 36%. Vi har ett eget kapital på knappt 12 miljoner. Vi har tagit upp en förvärvskredit på ungefär 10 miljoner i samband med förvärven. Vi har ett fritt kassaflöde som är väldigt positivt, så att vi räknar med att kunna beta av de här skulderna åtminstone på 1 till 2 år. Om du bläddrar då, Håkan. Så där. Vårt första kvartal som det nya Swedencare, där vi har även officiellt kan räkna in dotterbolagen som vi förvärvade här, omsatte vi 14 miljoner, att jämföra med dryga 6 förra året. Vi hade ett rörelseresultat på knappt 5 miljoner. Vi har valt att visa vad vi hade haft för lönsamhet om vi inte haft noteringskostnader på nästan 1 miljon. Då hade vi haft en lönsamhet på 5,6, eller ett rörelseresultat på 5,6 miljoner. 40% marginal. Jag kan inte lova att vi kommer att hålla den lönsamhetsnivån framåt, men det var faktiskt lite högre än vad vi hade trott själva. Vi har ett resultat efter skatt på 3,3 miljoner jämfört med 1,8 miljoner förra året. Det var vad jag tänkte säga om siffrorna. Får du fortsätta, Håkan? Strategi och mål framöver. Det är då att, som jag sa, fortsätta utveckla vår Prodent Black Off-familj. Vi ska bredda vår produktportfölj genom nya premiumprodukter via förvärv. Vi ska utöka samarbetet med många partners. Och produkter som vi kommer att sälja är alltså receptfria produkter med bevisad effekt. Olika former. Vi har många studier på vår produkt, och så att vi kommer inte ta in produkter som vi inte vet har en bevisad effekt. Men vi kommer inte gå in på receptbelagda produkter. Distribution. Vi kommer tillföra resurser för tillväxt i våra säljbolag, och det är framförallt USA-marknaden som vi kommer satsa de närmsta åren. Som ni hörde när jag berättade, så är USA och Europa ganska jämförbara marknader rent omsättningsmässigt och antal hundar och djur, medan vi omsätter klart mer i Europa jämfört med USA. Så vi ser att det finns väldigt många möjligheter i USA. Vi har precis anställt en ny säljmarknadschef i USA, och vi kommer fortsätta att göra satsningar där. Förstärka återförsäljarnätverket. Vi kommer på de marknader där vi befinner oss idag finns det mer att göra. I vissa länder är vi starka på veterinärkanalen och inte i pet shops, och tvärtom på några marknader. Vi kommer se till att vi breddar oss på alla marknader vi befinner oss på. Marknadsföring kommer vi också utöka. Både i form av allmän annonsering och varumärkesbyggande, men framförallt på att stötta våra distributörer ute i världen att göra punktinsatser. Vi ser att olika former av kampanjer och samarbeten med stora veterinärkedjor, det ger en väldigt god effekt och snabb payback. Som jag sa, det viktiga för oss är att få konsumenter att prova vår produkt på sina husdjur. Då fortsätter de flesta med vår produkt. Målsättning. Vi ska vara ett ledande djurhälsobolag i Norden inom premiumsegmentet. Förstärkt globalt distributionsnät. En bred varumärkesportfölj. Ha tre starka varumärken per 2017-18. En stabil grund för fortsatt global expansion. Och som Per sa, vi räknar inte med att vi ska ha sämre marginaler framöver. Vi ska kunna växa med bibehållen marginal.
vår finansiella målsättning. Omsätta 80 miljoner per 2017 med en marginal på över 30%. Och 2020 ska vi komma upp i 200 miljoner. Och detta är då inklusive förvärv som vi avser att göra med den emissionslikvid som vi tänker ta in. Styrelsen består då av mig och jag, Håkan Svanberg och Johan Bergdahl köpte Swedencare för snart 2,5 år sedan. Per, som då var vår konsult, gjorde det på bolaget och vi arbetade fram en affärsplan. Var också med från början när vi förvärvade det. Nu inför vår börsnotering har vi tagit in en väldigt kompetent person som heter Thomas Eklund som har bakgrund från investorsfären som han jobbar fortsatt med. Och han har varit med många framgångsrika företag, framförallt svenska företag ute i världen. Främst på humansidan men har även en viss kompetens från och erfarenhet från animalsidan. Vi som är tre huvudägare, vi avser att fortsätta vara med bolaget. Vi kontrollerar per idag cirka lite över 80%. Övriga aktieägare är då Börje Ekholm och för detta investerchef Thomas Eklund. Per är aktieägare och sen så ledningen från våra dotterbolag. De fick betalt dels kontant och dels med aktier i Swedencare. Summering av Swedencare är väl egentligen vad ni ska ta med er. Det är att vi är ett företag med hög lönsamhet och tillväxt. Vi har en skalbar affärsmodell som ligger till grund för att vi ska kunna fortsätta växa och tjäna pengar. Och att trenden inom djurhälsa är kraftigt växande. Både vad avser antal djur och även vad ska man säga, vad hund- och kattägare spenderar på sitt djur. Sådär. Välkomna. Om man ger en hund via maten i ett preparat så är placken borta om hur lång tid? Plackbildningen stoppas 3-5 veckor efter det. Och tidigare plack försvinner också? Ja. Varför använder man inte detta på människor? Det gör man. Det var egentligen så det, som jag berättade storyn hur det kom fram. Så var det ju på en människa så att Swedencare började med en humanprodukt. Och den såldes framgångsrikt framförallt under mitten av 2000-talet både inom postorder och hälsokostkedja. Därefter så blev det förändringar inom EU med vilka claims man fick sälja produkten och i samband med det så hade man börjat med animalprodukten och den växte väldigt kraftigt. Så att det blev fokus för Swedencare blev mer på animal. För man ser naturligtvis enklare resultat på hundar. De flesta hund- och kattägare borstar inte tänderna 2 gånger om dagen på sitt djur. Medan man som människa gör det. Och därför blir det en tydligare effekt. Men humanprodukten finns och den fungerar. Den säljs framförallt i... Vi är inte på många marknader med vår humanprodukt. Det är i Sverige, UK och Japan och i princip alla hälsokostbutiker kan man hitta vår produkt. Så tandläkare tycker inte riktigt om er? Nej, det är ju naturligtvis lite sådär frågor. De flesta tandläkare säger att det måste vara mekaniskt, det vill säga man måste borsta bort det och göra tandrengöring med tandhygienist. Men vår senaste studie som gjordes 2012-13 var en professor för tandhygienister som heter Jan van Dijken och det var fantastiska resultat på den. Så han och en hel del tandhygienister och tandläkare, de ser studien. Den är en publicerad studie med fullt godkänd. Är detta ett av era tre ben du talar om att ni skulle bestå av? Nej, utan det är på animalsidan. Så att humansidan kommer det säkert hända någonting med, antingen som ett ytterligare affärsområde eller att vi knoppar av det. Det får vi se. Hur många procent av världsmarknaden har ni idag? Med andra ord, hur mycket är kvar? Ja, massor. Jag skulle säga att på där vi är störst per capita är Sverige och här säljer vi kanske till, räknar vi högt, så säg 5% av hundarna. I Sverige och kanske 1% av katterna. Så det finns väldigt mycket
Och utomlands ligger vi kanske på några procent per marknad. Så här finns väldigt mycket mer att göra. Och du har lagt mycket lite på marknadsföring hittills. Produkten säljer sig själv. Ja, i stora delar. Precis. Mycket rekommendationer. Och nu naturligtvis med utvecklingen med sociala nätverk och så vidare så är det väldigt mycket rekommendationer. Är något speciellt ämne i den här produkten som har de här enastående effekterna? Ja, alltså det är bara den här sortens alg som heter Ascophyllum nodosum som fungerar. Och vi har ett visst sätt hur den skördas, hur vi väljer ut de bästa exemplaren. Men egentligen vårt patent gäller för den algen helt. Så att det är just den algen. Sen vilket ämne i den algen, det vet man inte riktigt. Det har forskats en del, men man har inte riktigt kommit fram till det. Det forskningen visar framförallt med alla våra studier, det är att det finns en effekt. Det finns inga någon typ av recepttvång eller någonting sånt där för hundar och katter, utan det är bara att använda. Och egentligen inga biverkningar. Det enda som vi säger när man inte ska använda den, det är om man har problem med sköldkörtel, eftersom det är en algbaserad produkt och då är det ju innehållet av jod som finns där, rent naturligt. Ekonomiskt sa du att det är en lönsam verksamhet det här. Hur pass lönsamt är det om du tittar lite mer på siffrorna? Ja, eftersom jag har jobbat i finansbranschen i 30 år så måste jag säga att det är svårt att hitta någon annan bransch med de här bruttomarginalerna och rörelsemarginalerna. Det är extremt positiva makrotrender då, att man lägger mycket mer pengar på sina husdjur idag än vad man gjorde förr i tiden. Jag skulle vilja gå så långt och säga att människor i västvärlden är i princip prisokänsliga när det gäller sina husdjur. Så att vi rider ju på den vågen naturligtvis. Sen är ju forskningskostnader och prissättningen är helt annorlunda än på humanprodukter. När ett patenterat läkemedel till människor går ut så blir det generika och då åker prislappen ner med 90%. Så är det inte på djursidan, utan blir man rekommenderad av veterinärerna så ligger prisnivån kvar där även om patentet går ut. Och för att där är det viktigare att ett bra varumärke som har gjort, alltså det man har bevisade studier. Så jag skulle vilja säga att det är väldigt gynnsamma förhållanden. Det som har varit ett problem för hela branschen, det är förmågan att komma ut i världen. Det finns enormt många duktiga bolag i Sverige och andra länder som blir legender på hemmaplan, men de kommer aldrig ut i världen. Och vi skulle kunna skryta om våran produkt, men vi skulle kunna skryta lika mycket om vårt distributionsnät. Och det är nog den vågen vi kommer att rida mest på framåt. Att vi har en förmåga och en möjlighet att hjälpa andra produkter att komma ut. Eftersom vi finns i 50 länder. Det är makalöst många länder med hänsyn till den, trots allt, än så länge, lilla omsättningen. Hur lyckas ni med det? Det har varit mycket bearbetning på det fokus som Sweden har haft är att delta i mycket internationella mässor. Och det finns ett sug ute i världen efter bra produkter inom den här branschen. Så att det är egentligen att vissa länder tar det rent regulatoriskt, även om det är receptfritt, så finns det ju många olika lagstiftningar som är olika länder. Så det kan ta lite tid för oss att komma in i ett land. Det är egentligen det som har gjort att tillväxten har varit 17% och inte varit ännu mer. Det är egentligen att det, som till exempel Japan, tog nästan 3 år att få godkänt för att få börja sälja produkten. Men när jag väl kom in i Japan, då rullar det på väldigt fort. Om man inte ger en hund den här produkten, vad kostar det att besöka en veterinär och få tänderna avskrapade? Olika på olika marknader, men säg i Sverige skulle jag tro att det kostar runt en tusenlapp, lite mer än en tusenlapp. Och vad kostar den här produkten? Det kostar lite under 200 kronor och den räcker 3-9 månader. Och är det en given affär man då? Ja, och framförallt det man inte ska underskatta är ju riskbilden ju äldre en hund blir. Det är inte bra att söva en hund som är lite äldre. Och det slipper man. Det är ofta till exempel i
Alltså, det, ofta är det ju bra att börja med vår produkt efter att man har gjort den. För många, många säger, men jag har precis beställt. Ja, men då är det ett utmärkt tillfälle. Få tänderna helt rengjorda, börja med vår produkt. Så ser man tydligt att det inte kommer tillbaka alls lika fort som det har gjort tidigare. Men vi säger dessutom att, på tal om det här med tandläkare och tandhygienister, det är inte så att vi säger att ta vår produkt och borsta aldrig tänderna på era djur. Det tycker vi naturligtvis är bra att göra också. Men det är bara det att vi vet om att man gör inte det så ofta. Det känns som framgången är given. Ja, det kan vi hoppas på. Tack ska ni ha. Tack. Tack för det. Tack. Tack Per.